er som inte känner mig så heter jag Annika Lidne. Det är jag som är... jag hittar på ett nytt ord idag. Gruppbefäl för Social Media Club. För er som är första gången så är Social Media Club alltså en global företeelse. Jag träffade grundarna för... väldigt många gånger. Jag har träffat dem flera gånger förut. De har till och med bott hemma hos mig. Chris Herr och Christy Wells från USA. Så det finns faktiskt kapitel över hela världen. Och här i Sverige så tror jag att vi har 9-10 systerföreningar i de flesta större städerna faktiskt. Men det här är originalet, som är på originalet nu. Jag har faktiskt en ordningsfråga först, och det är att jag tyckte att den här pagen, Social Media Club-sidan på Facebook, har funkat jättedåligt. Så från och med idag så finns det en grupp som heter Social Media Club, där ni kan gå in och gå med. Och jag hoppas att det blir lite mer, dels att ni ser eventen lite lättare, för på pagerna så de försvinner ju bara i flödet egentligen när man postar på Facebook. Så jag hoppas det ska bli lite tydligare, och också att vi får igång lite mer diskussion faktiskt. Så att ni kan efter de här träffarna också diskutera lite grann och slänga ut er frågor. Vem känner till det här? Tycker ni det här är en bra leverantör? Vad tycker vi om det här? Vad tycker vi om Googles nya, heter det, privacy-villkor eller användarvillkor eller vad det nu kan vara. Så att vi kör här varje sista fredag i varje månad klockan 13. Och jag har lite idéer på väldigt spännande innehåll här framöver, så att det blir nog väldigt kul tror jag. Och idag ska vi prata kundtjänst i sociala medier, och det har ju dragit mycket folk, och vi har två jättespännande personer här som kan väldigt mycket om det. Men jag tänkte hoppa in med frågor. Vi är här för att diskutera, inte för att lyssna på en föreläsning egentligen. Så bryt in, vifta, fråga, engagera er. Vi är ju sociala, eller hur? Jag tänkte börja med att Fritjof komma och börja och prata lite grann. Du hade en del att säga. Jo, jag ska också säga det, att film, om det är någon som vill tipsa en kollega, så filmar vi alltihopa, så det åker upp här i kväll. Tjena. Jag har förmodligen Sveriges bästa bankman. Eller banktjej. Hon kan hjälpa mig med i princip allting. Hon är alltid så här, det fixar vi. Men för ett tag sedan så var det en sak som hon faktiskt inte kunde hjälpa henne med. Hon sa bara, nej, det går inte. Det funkar inte i vårt system. Och då tänkte jag, nu måste jag fråga någon annan på det här företaget. Jag måste gå lite högre upp, eller åt sidan på något sätt. Så jag skrev på deras Facebook-page den här frågan. Det här hade en väldigt ett väldigt intressant resultat. För några dagar senare, alltså flera dagar, så ringde det någon hem till mig. Och jag förstod efter en stund att det här var någon som var hyfsat långt upp i den här banken. Och det han fokuserade på var att förklara att min fråga hade triggat igång en diskussion inne på banken. De hade pratat en hel del om hur jobbigt det var att någon kunde göra så här mot dem. Och att de nog tyvärr måste acceptera att det här skulle ju kunna hända igen. Jag tyckte det var väldigt roligt. De svarade aldrig på Facebook-sidan, utan det var mest att de hade pratat internt om hur ska vi hantera det här egentligen. Den här banken kan jag säga, som jag inte kommer nämna vid namn, de har verkligen förbättrat sig nu. Så att de gör ett mycket bättre jobb idag. Jag heter Fritjof Andersson, som Annika sa. Fritjof på Twitter. Jag har säkert pratat med ett gäng av er här. Jag driver ReRab. Och det är därför jag ska som... prata lite högre. Jag ska prata högre. Så här kanske? Ja. Jag driver ReRav, som är ett kundtjänstsystem för Facebook Pages. Alltså hantera vilka frågor som man har svarat och inte svarat på väggen på sin Facebook-wall. Men jag kommer inte prata om det idag. Vill ni testa systemet, gå in på sajten och begär en beta-invite, så kan ni testa den där. Idag ska jag prata om bara om kundtjänst och mina tankar på det och vad jag har sett. Så jag har ett gäng saker. Men först, om vi kollar på... Jag tror att vi är överens om att alla vi, oberoende av vilket företag vi är på, så vill vi ge fantastisk kundtjänst.
till våra kunder på kundernas villkor och hela den grejen. Det här ser vi att det ska leda till att vi får nöjdare kunder, mer lojala kunder eller vad det nu kan vara, att vi uppnår våra affärsmål i slutändan. Det är inte alla företag som har det så tydligt, utan så här, vi borde nog ha någon form av kundtjänst. Så det vi har sett utvecklingen i kundtjänst i sociala medier och på övriga bitar gör att jag tror i det här laget verkligen att kundtjänst är den nya marknadsföringen. Ska vi bygga relationer med våra kunder så kan vi inte göra det med hjälp av en stor affisch ute på stan. Där bygger vi brand awareness. Men ska vi bygga relationer så måste kundtjänst vara den nya marknadsföringen. Jag tänkte ställa en liten fråga nu. Hur många här ser att kunderna förväntar sig kundtjänst i sociala medier? Är det alla kunder eller är det en liten grupp? Eller hur ser ni? Är det 3%? Är det 90% av kunderna som förväntar sig kundtjänst på Facebook till exempel? Jag vet att vi har satt gänget här. Har ni någon tanke på det? Är det alla era kunder förväntar de sig kundtjänst? Eller är det bara några av dem? Ja, precis. Man raggar dem ju där. Ja, vi märker ju ganska mycket att många skapar Twitterkonton för att komma i kontakt med vårt kundtjänst också. Mm. Väldigt många som vi bemöter i där, de kanske bara har en 4-5 followers. Men de är väldigt mycket på att skrika och liksom på något sätt, ja, jag vet inte, kontakt. Ja, jag förstår vad du menar. Det jag ser är att även om det är ett stort företag som kanske har 10 000, 100 000, 1 miljon kunder, så är det fortfarande på nivån att man får kanske 10, 20, 30 frågor om dagen. Det gör ju att det är en ganska liten del av kundbasen som faktiskt förväntar sig kundtjänsten. Så att även om jag jobbar med kundtjänst i sociala medier, så måste vi bara inse att än så länge så är det en liten del som förväntar sig det här. Och det gör ju att om man kliver fram och säger vi erbjuder verkligen det här, så visar man fortfarande framfötterna. Vi i det här rummet tycker säkert att ja, men det är 3-4 år sedan borde man ha tagit ett strategiskt beslut att ha kundtjänst i sociala medier. Men det är fortfarande ganska nytt och det är fortfarande någonting som driver kundnöjdhet. Det här är inte ett favoritämne för mig, men vad är syftet med kundtjänsten? För kundtjänst är ju kommunikation. Och så fort någon säger syftet med den här kommunikationsinsatsen är att informera, så blir jag lite yr i huvudet. För att en kommunikationsinsats kan aldrig gå ut på att informera. Den går ju i slutändan ut på att få någon att agera på något sätt. Att få någon att göra någonting, att rösta på vårt parti, att köpa våran produkt, att få någon annan att köpa våran produkt. Att de vet om att våran produkt finns, eller vet om att vi är snälla, det kommer inte leda någonstans i slutändan. Vi måste få dem att agera. Det slutliga målet kan inte vara att informera. Därför är det så intressant att se att det är så många företag som faktiskt inte sätter upp ett syfte med sin kundtjänst, precis som man sätter upp med all annan extern kommunikation. Ingen kommer köpa en printkampanj för 2 miljoner. Men när man frågar, vad är syftet? Bara, vi ska informera typ, eller någonting. Man har alltid ett syfte med det. En annan sak som jag har tänkt på här, det är samordningen mellan sociala medier och vanlig kundtjänst, som vi pratar lite om här. Om man har som mål, som en del kunder har, eller en del företag har, att man ska sänka kostnaden med kontakten med kunden, att det är syftet. Vi ska ha kundtjänst på Facebook för att det är billigare än att ha kundtjänsten i telefon. Det är många företag som ser det så, och det är helt okej. Men om en kund ställer frågan först på Facebook och så får de inte ett svar, och så 3 minuter senare så ställer de frågan på Twitter och så får de inte ett svar, och sen 3 minuter senare så ringer de in. Och sen har man 3 olika personer i kundtjänsten som lägger flera minuter på att besvara den här frågan. De har inte sänkt kostnaden, de har tredubblat den. Och kunden skiter fullständigt om den får samma svar 3 gånger, och i värsta fall så får den 3 olika svar i de olika kanalerna. Och då är man ju verkligen, då har man ju ett problem. Så att samordna det här
är extremt viktigt. Och det hänger på organisationen. Och jag ska försöka hålla mig ifrån organisationen. För jag vet att det kommer komma mer om organisation senare. Prata på det. Ett annat av mina favoritområden i det här med kundtjänst i sociala medier är tonalitet. Att säga vi ska vara personliga men inte privata, det är inte ett radikalt uttalande idag. Det har nog de flesta här inne sagt att ja, men vi ska vara personliga men inte privata. Vi har corporate bullshit, vi har personlig, vi har privat. Vi lägger oss här. Det som däremot är radikalt, det är att lyckas med det. Och för att lyckas med det så måste man göra ett antal olika saker. Som jag ser så är det två saker som är väldigt viktiga. Det första är att få till en trygghet för de som jobbar med kundtjänsten. Att de verkligen kan vara i den här boxen av språk, tonalitet. Att man får prata på samma sätt. Att om Annika kommer att ställa en fråga här till mig framför mig, då kommer jag använda ett visst språk. Jag kommer inte säga god dag, vänligen, gå dit och... Det är, till exempel ordet vänligen, det skulle jag aldrig använda när jag pratar. Det är väldigt formellt. Men om de som jobbar i kundtjänsten känner, men vill inte min chef ändå att jag ska vara lite formell? Vi är ju det i vår övriga kommunikation. Då kommer man inte nå det här. Då kommer man ha satt det målet, men de som jobbar känner en press och lyckas inte med det. En annan sak i det här är då att anpassa språket efter den som ställer frågan. Och då blir det jättesvårt. För om Bengt, 62, ställer en fråga och använder ordet till exempel adekvat på fullast allvar utan att vara ironisk, så kanske man då inom den här boxen som man satt upp ska glida lite grann åt det mer seriösa, men fortfarande vara i sin box. Om det senare då kommer... Mohammed 18 kommer och säger, hej, tjobre, vad händer mannen, var är gussarna? Så kanske man inte riktigt ska försöka så här, jo, vad händer? Då kommer det liksom, det kan fortfarande vara liksom... Va? Ja, det är en typisk kultjänstfråga. Vad händer mannen? Får ni aldrig sådana? Man måste ju fortfarande vara i den här boxen, men anpassa efter det kundens språk. Det här är en jättesvår avvägning. Det här fick ju bland annat SJ mycket skit för förut när de svarade med kram. Hur många har hört om det? Ja. Jag tycker de gjorde helt rätt. Och jag vet att de flesta är emot mig. För att de fick ett meddelande till dem där de sa, där personen sa kram. Och då sa de kram tillbaka. Det skulle faktiskt kunna ha hänt i verkligheten. Att de blev så pass bra vänner i kupén att de sa kram. Jag tycker inte att det var så fruktansvärt som många har sagt att det var. Det finns mycket värre saker och göra än att säga kram till en kund. Stänga kundtjänsten klockan 16. Ja, det är ju återigen organisationsbitar som är utmaningen där. Jag tycker SJ gör ett fantastiskt jobb under den tiden som de har öppet. Nu är det rent organisatoriskt så kan de inte ha öppet mer, tyvärr. Men jättebra jobb om man sitter halvfärg på vintern och klockan blir 4 och man får så här, hejdå, nu går vi, ha en trevlig helg. Jag hade inte en trevlig helg, jag satt fast i Hallsberg faktiskt. Så jag har inte riktigt med om det. 90% av SJs svar säger det är inte vårt fel, det är någon annans fel. Det känns inte heller riktigt trevligt. Jag ska inte försvara allting SJ gör. Jag tycker att överlag gör de ett bra jobb. Men självklart kan man inte göra allting rätt. En annan sak som är väldigt viktig, det här också med organisationsbiten att göra, det är att det måste vara okej att göra fel. Och det är också en sån här sak som är, det är jättelätt att säga att det ska vara okej att göra fel. Men när någon gör fel, om någon säger att man har ett kundtjänstgäng på 10 pers, och så är det någon som kanske inte bara använder fel språk, utan de kanske skickar ut någonting som är fel information eller går ut med någonting för tidigt eller vad det kan vara. Då kan man inte gå och slå de här på fingrarna och säga, nu gjorde du fel, du får absolut inte göra så här igen, det här är riktigt illa. För då kommer det resultera i, efter några gånger, att den här personen som jobbar i kundtjänsten kommer då börja jobba efter att minimera risken att den får smisk på fingrarna igen. Istället för att maximera möjligheten att göra bra saker. Och då har man helt plötsligt vridit den individens fokus från att vara fokuserad på kunden till att vara fokuserad på sig själv. Att inte
få smisk. Då kommer man i slutändan få någonting som inte alls funkar. Men samtidigt så måste man ju föra fram till de kundtjänstmedarbetare som gör någonting som man kan förbättra. Det måste ju de få reda på. En bra lösning på det är att all feedback på saker som går fel går till kundtjänstchefen. Och chefen tar det sen med sina medarbetare i en bra dialog. Så att det inte ringer folk från hela företaget och säger vad har du gjort på Facebook? Så se till alla och föra det till kundtjänstchefen. Det är min syn på det. Någon som har en annan vinkel på det? Jag tycker att de värsta kritikerna är de som är kunderna. Möjligen, om man svarar fel. Var det ingen som hörde? Säg igen. Om man svarar, om man gör någonting fel, någonting tokigt, så är det kanske snarare de som har blivit fel svarade som är de värsta kritikerna. Att det är de som slår på fingrarna. Snarare än internt. Bara en. Ja, okej. Okay. Det är intressant, vilket jag har inte sett, men det är... Jag lovade att jag skulle hålla det kort, så att jag har bara sammanfattningsvis. Jag ser att allting hänger på organisationen bakom och få folk att verkligen vara trygga i den organisationen. Tillåt folk att göra fel. Berätta för dem hur de kan förbättra sig, men tillåt dem att göra fel. Och kundtjänst är den nya marknadsföringen. Så se till att ha ett syfte med kundtjänsten och inte bara göra det för att. Det var det jag tänkte dra nu. Fler tankar på jag har sagt, någon som vill säga emot mig? Jag har en tanke till din lista där. Om man har en liten kundtjänst eller precis börjar att berätta för övriga organisationen att den här personen ska jobba med kundtjänst i sociala medier. För det förekommer ju på många företag det här, jaha, du sitter där och Facebookar igen. Och det är ju verkligen som du sa ett sätt att sänka folk helt, att man vill ju till slut inte. Och just om det är en liten mer konservativ organisation eller man precis börjar, och det gäller ju lika väl om man håller på med marknadsföring eller vad man än gör i sociala medier, att ge tillåtelse och kommunicera det så det inte blir hack och lite små mobbing mot den här personen som ska utföra det. Det har jag hört från rätt många organisationer faktiskt. Men vi kan väl säga att Björn kommer upp och sätter igång sina grejer och så tar vi lite frågor till Fritjof under tiden. Så kan vi ta och diskutera ännu mer sen. Är det någon som har spontana tankar? Ös på nu. Säg emot mig, kom igen. De som sitter på sociala medier och sen kanske också gör lite kundtjänst är ofta bättre på att svara på saker än de som faktiskt sitter i kundtjänst. Det visar det här som du började med, att om man ringer och frågar någonting så bara nej men vi vet inte så här. Och så twittrar man och då löser sig allting plötsligt för att man har fått en liten gräddfil in i någon som kanske inte sitter i en telefonpool och den sitter på en lite mer insatt post. Och det är ju så här, då känns det som att man på något sätt... Ja, men det är som att det är en gräddfil in i kundtjänsten för att tillräckligt många inte har kommit på det bara. För några gånger sedan så pratade vi om det här med clout och om man ska till exempel prioritera kunder som har hög clout score. Det här känner jag hänger ihop lite grann med det, för att alltså, just nu på Twitter i Facebook så har vi väldigt många intressanta människor. Folk som jobbar inom media som kan få till bra saker i traditionella medier, artiklar. Vi har folk som jobbar inom politik och folk som är högt upp i företag. Folk som är intressanta att nå. Så att det är inte helt onödigt att man säger strategiskt att okej, vi ska prioritera Twitter eftersom vi ser att den målgruppen vi har där, de är värda mer för oss än de som ringer in. Det kan låta hårt, men det kan vara så att nej, men det är det beslutet vi ska göra. Och då blir det en gräddfil. Eller så säger man att det här är lika mycket värt som alla andra kanaler. Och då får man anpassa organisationen efter det. Men jag tycker inte att det är fel att säga att den här målgruppen är mer intressanta för den här kommunikationsinsatsen kundtjänst. Jag tror att det beror på vilka det är som sitter. Och jag tror att det beror på att den person som sitter på Twitter inte är en kundtjänstperson egentligen. Det är kommunikationschefen. Precis. Eller hur, Karin? Nej, vi har inte så. Så hade vi det förut. Ja. 2009 gick vi på Twitter. Då är det jag som hade satt Sverige på Twitter. Men
sedan ett år tillbaka, eller ett och ett halvt år tillbaka, som kundtjänstpersonal. Och det är samma människor som svarar i telefon, som är skedulerade att sitta på Twitter och göra uppsökande kundtjänst också på bloggar och forum. Okay. Men det är ju rätt typiskt att ni hade så från början, ja, och då blir det ju den här gräddfilen. Mm. Så var det från början. Men jag skulle vilja förny där. Hej, Gustav vet jag jobbar som operativchef på Viaplay. Och där har vi en liten annan approach. Både jag och Niklas, vi är väldigt mycket ute på Twitter. Och oftast, vilket kanske inte är helt rätt, så blir det så här. Så blir det så här att kunderna twittrar, hej, vi har inte fått svar på ert mejl. Eller på mejlet vi skickade till er. Och så får de svar på 10 minuter på Twitter. Det är ganska symptomatiskt. Mm. Så att en viss gräddfil finns det även för de som inte har hög score, skulle jag vilja säga. Mm. Men de finns på Twitter, det räcker det? Absolut. Ja. Absolut. Jag, Niklas och produktägare och vd etc. Kanske lite stick i stäv egentligen, men vi brinner så mycket för produkten så egentligen går jag emot Mark här som handlar om Twitterkontot och svarar gärna direkt när jag ser att jag vet svaret. Vilket jag gör eftersom jag sitter på holistiska. Liksom. Så då har du alltså mer att göra med, som du sa, vem som sitter bakom Twitterkontot och inte gör det. Exakt så. Ja. Det är som du sa, Fitch, att kanalen är inte samma den utan det finns... Det är helt, du ringer tre olika kundtjänst eller twittrar. Hade du samma kanal så hade du kommit, oavsett om du twittrar eller mejlar, så kommer du dit till rätt person direkt. Alltså jag kan säga, det är ju inte ovanligt att man har en sån strategi. Jag gjorde en jättekampanj för Vägverket angående reparationen av Tranebergsbron en gång. Och det var enbart för att det bodde en väldigt arg DN-journalist på andra sidan Tranebergsbron. Ja, men det, i slutändan kan det ju faktiskt vara värt det. Det är egentligen hemskt, men så är det. Så, ska vi släppa fram Björn? Kan prova. Hej, Björn heter jag. Björn Lilja på Twitter. Jag jobbar på Kundo. Hur många känner till Kundo? En snabb poll. Halva gänget kanske. Kundo är en forumlösning för att tillhandahålla kundtjänst och bygga communities för företag egentligen. Och nu ska jag försöka gå balansgången att prata om forumbaserad kundtjänst utan att prata för mycket om Kundo. Så att när jag säger forum så kan ni tänka er Get Satisfaction eller User Voice eller familjeliv eller liksom godtyckligt forum som har en sån struktur. Så det jag tänkte prata lite grann om är engagemang i sociala medier först. Titta lite på hur det kan skilja sig åt mellan typ Twitter och Facebook kontra just forum, som är det jag har sett mycket av. Och sen tänkte jag titta lite grann, jag är lite förkyld också, jag ska försöka prata högt, härligt. Tänkte titta lite grann på vad som händer när man som företag plötsligt får allt det här engagemanget knät. Och hur man som kundtjänst då till exempel kan få, eller typiskt idag får vissa problem med att hantera det. Typ så. Engagemang. Det här är en korvkiosk, som jag, den ligger nere vid Hammarbykanalen här. Som jag går förbi varje lördag eller söndag. Och första året så gick jag typiskt bara förbi, för jag har aldrig kontanter. Och den här korvkiosken så tänker jag att där tar de bort. Men någon dag så hade jag i alla fall en hundring med mig, så gick dit och köpte en lammkorv och de har gett schysst espressomaskin och sådär. Och så sa jag, synd att ni inte har kort. Ja, men vi tar ju kort, säger de. Ja, vad bra, så då har jag kunnat gå dit och varje lördag sen dess. Men så kom jag på att det måste vara fler än jag som tänker att de inte tar kort. Så jag vände mig om och gick tillbaka och sa, ni måste sätta upp en lapp. Och så blev jag jätteglad, ni ser knappt det här nu, men när jag kom tillbaka lördagen efter och stoltserade med den här, ja, det går bra att betala med kortlappen. Och det här är ett ganska trivialt exempel på kundengagemang, eller hur? Jag som kund går dit och säger, det här skulle ni kunna göra bättre. Och jag säger det för att jag bryr mig om den här korvkiosken. Nu har jag inte frågat vad heroin är på den här lappen, men ni kan tänka er att det troligtvis är fler som betalar med kort idag än vad det var innan. Och när företaget blir lite större än så här, då tenderar avståndet till kunden att bli lite längre. Och när företaget blir digitalt så hävdar jag att det avståndet blir ännu längre. För det finns ingen människa på andra sidan som man liksom ser så här och kan interagera med på samma naturliga sätt. Så att jag skulle säga att fram tills nyligen så har det digitala snarare liksom ökat avståndet mellan kund och företag än tvärtom. Då. Men då finns det ju sätt då att få den här typen av engagemang även digitalt. Och Hemnet känner ni till, eller hur? Det finns många Hemnet-junkies där ute som spenderar en avsevärd del av sin vecka med att titta på andras möbler. Och gör man ändringar på Hemnet så kommer de reagera på det. Och i våras så lanserade Hemnet en ny sajt, det kommer ni säkert ihåg.
Så då satte de upp ett forum för att ta emot feedback på den nya designen och nya funktionen och sådär. Och de fick mycket ris och en del ros. Och så fick de en del konkreta förslag också. Sen är det en kille som heter Joel. Han skriver så här: Drömnet mockat ett flertal förslag. Tack för att ni tar emot förslag direkt från era användare. Mycket bra sätt att få in idéer av rätt målgrupp. Jag bidrar med mina samlade tankar en liten mockup av sökresultatet. Jag har lagt det i Google Doc och det nås på den här länken här. Så då har han då laddat upp en sexsidig presentation. Där han har gjort en förbättringsförslag av sökfunktionen. Jag vet inte om jag håller med Joel i allt man ser här. Men det här är ju ändå liksom också ett väldigt positivt engagemang för henne. Och man kan tycka att det här måste ju vara unikt, det är väldigt sällsynt. Men det är inte dugg sällsynt, det är bara att det har saknats plattformar förut för att liksom ta hand om det engagemanget. För det finns jättemycket människor som brinner för vissa företag, vissa produkter, vissa tjänster. Det känner ni säkert till. Eller känner igen själva till och med. Sen vad Hemnet gör med det här, det är det som blir den stora frågan. För det här är jättekul att visa som exempel här, men frågan är vad gjorde Hemnet med det här? Och de gav en, här är deras svar, det är en mening långt. Sen kommer det 20 andra kommentarer från andra användare som bara har jättebra, kul, ballt sådär. Men Hemnets svar är en mening långt här. Så frågan uppstår ju så här, hur ska de hantera en person som Joel som inte riktigt passar in i deras kundbemötande i övrigt sådär. Ett annat exempel är Voddler, känner ni säkert till. Är det någon från Voddler här förresten? Bra att veta. Ja, precis. Jag kan faktiskt försöka läsa det. Se. Att de svarar så här, tack så mycket för ditt förslag, tror jag. Det är väl ungefär det som får plats i mening. Tack för ditt ambitiösa förslag. Vi tittar på det just nu. Roligt att få oss konkreta tips. Det var ju okej, i och för sig. Men... ja, jag vet inte. Sex sidor. Men Voddler då i alla fall. Ni känner till det, strömmande video på nätet. Jag började använda det för ett år sedan ungefär. Och det första som händer då fredag kväll när jag har betalt för en film, det är att 5 minuter in i filmen så får jag ett error 21-21-30. Så vad gör man då? Man googlar förstås. Error 21-21-30, Voddler. Och mycket riktigt så har Voddler då lagt upp ett forum hos GetSatisfaction där de gör det möjligt då för användare att liksom ställa frågor och rapportera problem. Och det hittar jag 5 forumtrådar som handlar om error 21-21-30. Ingen av dem är besvarade. Inte av Voddler, inte av någon annan heller. Så jag lägger 1,5 timme av min fredagkväll på att lösa det här. Det var någon brandvägsgrej sådär som var lite klurig. Men vad gör jag sen? Jag går förstås in i det forumet och säger, hörni, jag löste det så här. Hoppas det hjälper någon annan. Och i månad efter månad efter månad efter det här så får jag mejl från det här forumet när folk svarar i tråden. Så bara, tack så mycket Björn, det hjälpte mig också. Men det intressanta är, vad gör Voddler med det här? Har jag hört någonting från Voddler? Är jag inbjuden som teknisk expert i deras forum? Har det hänt någonting kring det? För värdet för Voddler här är ju jätte uppenbart. Det är fredag kväll, de är lediga. Jag löser deras problem. Så det här är lite exempel på den här typen av engagemang som vi ser mer och mer i sociala medier idag. Och kanske framförallt på forumsidan. Och då kan det vara värt att fundera lite grann på skillnaden mellan ett forum och Facebook och Twitter. För det pratas ju jättemycket Facebook och Twitter. Och det är ju inte konstigt, för det är de absolut största nätverken. Men Facebook och Twitter kanske är mest lämpade för de här sakerna. Jag har ett problem just nu som bara är relevant nu. Så jag kontaktar Telias kundtjänst och säger, det här funkar, mitt telefonalarm har slutat funka efter stormen. Och då hjälper de mig med det. Men imorgon är ju inte den tweeten relevant för mig eller för Telia eller för någon annan egentligen. Och det löser sig helt automatiskt, för den försvinner ju ner den. Och jämför man det med ett forum då så är det mycket mer långsamt, mycket mer sticky. Det är sökmotoranpassat, Google gillar att hitta det. Och det finns liksom en plats där människor kan diskutera en viss fråga, till exempel den här presentationen. Under längre tid, kanske flera veckor egentligen. Och omvänt då så får ju forumet samma problem med de här vanliga frågorna. Att om det, forumet är fullt av frågor som bara gäller just ditt och ditt och ditt och ditt och mitt problem. Så kommer det bli väldigt rörigt för oss andra. Så forum måste ju istället då erbjuda sökfunktioner och det där som gör så att de sakerna filtreras bort medan det som är populärt och diskuterat just nu är det som lyfts upp. Så värt att tänka på skillnaden mellan de här olika sociala kanalerna. Och
då kommer vi in lite på det här med organisation som Fritjof var inne på också. Thomas Bäckdahl, är vi någon ni följer hans blogg, en dansk bloggare som skriver jättemycket bra. Har skrivit ett inlägg som heter The Community Manager Disconnect. Så om ni googlar på den exakta termen så hittar ni ett blogginlägg. Eller om ni går till bit.ly/community-disconnect. Jättebra blogginlägg. För många organisationer idag, vi pratade om det här under lunchen, har ju community managers. Och de sitter nästan uteslutande antingen på marknadsavdelningen. Eller i bästa fall då tycker jag hos kundtjänst. Och anledningen att de sitter hos marknadsavdelningen är ju ofta av historiska skäl att det var marknadsavdelningen som först insåg den potentiella nyttan med sociala medier. Och så har community managern hamnat där. Men problemet är när marknadsavdelningen eller kundtjänst får träffa personer som Björn eller Joel här, så vet ju inte de riktigt vad de ska göra med det. Joel hade ju konkreta produktutvecklingsförslag. Men att då få ett svar från kundtjänst, tack så mycket, vad trevligt att du engagerar dig, kanske inte är tillräckligt. Och effekten mot Joel riskerar ju bli nästan negativ istället om inte han får den uppmärksamhet och den cred för det här som han kanske förtjänade. Så Thomas Bäckdahl, han ritar upp de här bilderna här. Han tycker att community managern är ofta hos marketing, men det är ofta i produkt och försäljning och andra avdelningar då som problem som kunderna har ofta gäller. Och den lösning som han föreslår på det här, det är att community managers, de ska inte tillhöra en speciell avdelning, utan de måste sitta någonstans mitt emellan de här avdelningarna. Inom systemutveckling så pratar man, om man pratar agil och lättrörlig systemutveckling, pratar man om tvärfunktionella team. Så istället för att man kravställer saker på systemutvecklare, så har man liksom designers, interaktionsdesigners, användbarhetsexperter och utvecklare i samma team som jobbar kring att lösa ett problem. Och jag tycker den arbetsmodellen funkar bra in på de utmaningar man har i sociala medier också. Att man har ett tvärfunktionellt team som ligger liksom emellan de här avdelningarna istället för att försöka placera in den i någon av de här klassiska strukturerna. Och senast igår, nu ser ni inte den här bilden, så fick jag den här från Stockholms stadsbibliotek. Och det här är inte fakta. Det här är inte fakta, eller hur? Utan det är så här ni har funderat kring det. Det är en skiss på en önskad utveckling. Ja, skiss på en önskad utveckling. Och det här stämmer ganska bra in med Bäckdahls idé, tycker jag. Ja. Så här är då tre organisatoriska delar. Virtuella enheten som är typ IT och webb, om jag fått rätt. Ja. Marknad som är marknadsavdelningen och kommunikation som är... Är det kundservice och så också? Det är egentligen inte en formell avdelning, men det finns kommunikationsansvarig och det finns informatörer som så att säga jobbar i en slags kommunikationskluster. Och här i mitten då, i skärningen mellan de här cirklarna, så ligger då ett team med en styrgrupp, community managers, gemensamma strategier och gemensam uppföljning och effektkartläggning och sådär. Ja, precis. Så att sociala medier liksom är här, mitt i det här. Alltså det där är så att säga resultatet av mitt och andras tänk kring hur vi bör, i vilken riktning vi bör gå. Ja. Snarare än att det faktiskt ser ut så idag. Jag läste också den här bloggposten igår när vi snackade om det. Var det så? Vad sa du? Du kände igen dig lite i den där bloggposten vi, ja, när vi snackade om det igår. Absolut. Det är just den känslan av att var man än är i organisationen så är man liksom lite fel placerad. Att man är hela tiden på väg och sträcker sig över till en annan del och vill samla ihop ett gränsöverskridande team kring de här frågorna. Och det känns ju som att det är på väg åt det hållet. Men det gäller att få till det organisatoriskt också. Att man jobbar ju formellt väldigt mycket, och då gäller det att få till det så att det blir en del av den formella organisationen att jobba på det sättet. Och det är en bit kvar, tror jag. Och så är det. Jag tror att den där gruppen behöver ha lite extraordinära befogenheter. Det behöver ju liksom vara på något sätt ett språkrör in i organisationen på något sätt. Jag tycker det är intressant. Om man skulle placera den här personen mellan olika avdelningar, så har man ju fortfarande en stor utmaning att den här personen eller teamet kommer inte kunna svara på alla frågor, utan de måste ju fortfarande skicka ut det till olika delar av organisationen. Och då måste man helt plötsligt dels ha hela övriga organisationen motiverade och känna att okej, om jag får en fråga av den här community managern,
så ska jag lägga tid på det här. Det är mitt arbete att sätta mig i 10 minuter och skriva ett underlag till ett svar till den här kunden. Min chef kommer inte bli arg på mig för att jag lägger ner det jag gör i vanliga fall och lägger tid på det här, utan det är en del av mitt arbete. Dessutom måste ju community managern ha ett sätt att hålla koll på. Så nu har vi skickat ut de här 30 frågorna i organisationen. Vilka har vi fått svar på tillbaka? Och vilka är det som ligger ute? Till vilken fråga är det kopplat? De två bitarna är ju enorma utmaningar. Okej. Okay. Jag säger att det är nog vanligaste felet också. Vi undersöker väldigt mycket webbplatser och tar reda på vad besökarna tycker och tänker om kundtjänst och e-posthantering och sånt. Ungefär 17% av besökarna i snitt tycker att de inte får svar i den tid de förväntar sig eller svar på den frågan man ställer heller. Och det beror oftast på att frågorna ibland är komplexa. Att man kan inte svara på allting på kundtjänst. Men man får aldrig som besökare reda på heller vad som händer med sitt ärende. Om det är någon organisation som jobbar med det här inte. Och då har vi sett ibland att det kan vara i vissa organisationer där flera personer svarar på samma fråga också. Jag tror att nyckeln till det här att lösa sig är just att man har en ingång i hela organisationen. Man förstår att det här frågorna måste liksom besvaras också. Att man måste veta också som kund vad jag förväntar svarstid egentligen. Och när kan jag få svar på det? För annars kommer man skapa så oro. Jag ska säga att Pierre är vd för Web Service Awards som undersöker webbplatser. Så vet ni det. Man kan tänka lite grann också det. Fast det här tycker jag är... Alltså det här känns ideellt ur kundupplevelseanseende. Men det måste rimligtvis vara ganska dyrt. Att liksom verkligen kunna sträcka sig in i organisationen och begära att folk på andra platser i organisationen ska lägga tid på att liksom besvara frågor och sådär för att de är experter. Sen om det är värt det, det är ROI sociala medier vill vi prata mer om. Så där, det är jättesvårt, men det känns som det inte är liksom det billigaste att göra. Men ska man möta den här kundförväntan som ändå finns så känns som man måste gå med hit, tycker jag. Och sen bara en detalj i sammanhanget, men det här med delegera. Alltså Facebook och Twitter saknar ju helt liksom stöd för att om jag sitter på kundtjänst och tar emot ett ärende och på SMHI till exempel, så det här är typ en sån här väderexpertfråga. Det finns ju inget bra sätt idag i de verktygen att delegera saker. Och det är någonting jag vet som bland annat ReRav löser, det här att kunna liksom delegera ett visst inlägg på Facebook till en kollega. Så det kommer vi rimligtvis få se mer av, tror jag. Så bättre verktyg för att faktiskt ta specifika inlägg och skicka ut dem i organisationen och sen att de hittar tillbaka till Facebook på ett naturligt sätt. Ja, det var det jag hade tänkt säga. Sök, har du inte nämnt? Nej, jag gjorde inte det. Men gör det. Ja. Just med tanke på Facebook och Twitter. Ja, då just med tanke på inte Facebook och Twitter. Ja, eller prova. Precis. Prova. Jag kan visa en annan slide om det går bra. Det är svårt att göra utan att det blir reklam då, men som sagt, Facebook och Twitter är ju inte optimerade för Google av flera aspekter, och det kanske vi inte ska vara heller. Det är privat, det är en inloggad miljö, tweets är väldigt korta, det finns flera saker som gör att det inte lämpar sig att försöka följa en konversation på Twitter via Google till exempel. Det här är en konversation i ett forum, och då är det någon som, ett forum som är så skåne.com, som är så här turistsajt för Skåneregionen. Och då är det någon Ulla här som har ställt en fråga om hur man bokar biljetter till Fredriksdalsteatern, som är en sån utomhusteater någonstans i Skåne. Och så får hon ett svar då av kundtjänst här, att det här är en länk för att boka. Och då kan man tycka att det här är ju en enkel fråga med ett enkelt svar. En 1-1 egentligen, där skulle man kunna ha tagit via e-post istället. Eller via Twitter eller Facebook. Men tittar man på söktrafiken till det här specifika inlägget, så börjar den samma dag som hon skriver det, i juni. Och så upphör den i slutet av augusti när det börjar regna utomhusteatern stänger. Tittar man vad folk googlade på, så är det då 164 personer som har kommit hit via termen Fredriksdalsteaterbiljetter. Så det här är också då en stor skillnad mellan forumbaserad kundtjänst och den typen av community, så att de driver söktrafik. De är som sagt mer sticky generellt. Så de driver mer söktrafik än vad andra sociala medier typiskt gör då. Vad spännande! Så det kan man väl säga om sök? Ja. Ja. Och jag har faktiskt nu ska jag göra så här så ser jag vad jag filmar också. Denna morgon så
var jag på gymmet och så lyssnade jag på senaste This Week in Google som kan rekommenderas. Och de pratade jättemycket just om deras tidigare realtidssök med Twitter och så vidare och hur man i Google idag hanterar framförallt Twitter som var rätt bra sök på tidigare, och det idag hanterar man det nästan inte alls eller nästan lika dåligt som Facebook. Så att vi ser ju nästan ingenting vad som skrivs om vi googlar på det. Man kan ju gå in på Twitter eller Topsy och söka, men just om man som vanlig dödlig googlar på Fredriksdalsteatern så ser man ju inte svaren på Facebook och Twitter. Så det är ju någonting att komma ihåg. Det är ju en tråkig utveckling, det här med söket och Twitter och så här. För det är ju, ja, ni vet ju Google och Google Plus, och nu har de lanserat Search Plus Your World, tror jag heter. Som innebär att man får upp jättemycket resultat från Google Plus. Och då har ju Google för första gången egentligen gjort ett avsteg från det här att man tar den bästa tillgängliga källan och istället visar sitt eget sociala nätverk. Googlar man på Mark Zuckerberg så lär man, jag har inte testat det här, så lär man komma till hans Google Plus-sida där han aldrig har postat någonting. Yes. Och det finns en bra bookmarklet man kan installera i Chrome som heter Don't Be Evil. Och klickar man på den bookmarklen så gör den om sökresultatet med hjälp av Googles egen sökdata för att visa Twitter och i förekommande fall då Facebook-träffar istället för Google Plus. Så att de har datan, men de väljer inte att visa det. Men de har inte realtidsdata längre? Nej, det har de. Men för det var en sån här case av he said, she said, så ingen vill säga vad som egentligen hände, varför de inte köper den feeden längre, men så är det. Frågor, hörni, diskutera erfarenheten, ni som sitter på kundtjänst idag, vad ser ni för problem, vad ser ni för utveckling? Men var inte sådär svenska nu. Vänta, ta om det här. Berätta vem du är så alla vet vem du är och vad du hänger på. Ja, Karin heter jag, jobbar på Telia, är community manager där. Sitter på kundrelationer, så jag sitter ju inom kundtjänstdelen. Till Karin det kommer när man skriker på Telia på Twitter. Ja, precis. Eller det kommer till mina medarbetare som sitter i kundtjänst. Förlåt. Det är många som skriker på oss varje dag. Det är säkert välförtjänt. Delvis också. Nej, men det som vi stöter på, eller jag stöter på i vår organisation, det är att när jag behöver medarbetare för att kunna bemöta alla de frågor vi får, så sitter man, ja men vi har ju jättemånga som ringer in. Varför ska jag ge dig resurser till sociala medier? Vad får jag för det? Och kunna bevisa att det faktiskt ger effekt. Det är konstant problem. Jag tycker, när du och jag, Karin och jag hade ett seminarium tillsammans förra året på Telia. Och då sa du en så bra grej om semestrar och sjukdom som jag tycker tål repeteras. Kommer du ihåg vad du sa då? Alltså, man kan inte vara sjuk eller borta. Man kan inte säga nu går jag på semester och vi syns om 3 veckor på Twitter. Det går inte. Utan det måste alltid finnas någon där. Man måste bemanna upp i kundtjänst. Och sen möta förväntningarna och också förklara hur lång tid det kan ta att få ett svar. Om det är 8-16 som gäller, ja men så att kunderna vet det. Sen kanske inte det är det optimala, men då har man ändå sagt det. Mm. Mäter ni kundnöjdhet då i de olika kanalerna och kan bevisa värdet? Ja, vi har ett... Om vi mäter kundnöjdhet fick jag frågan. I olika kanaler, ja. Vi mäter framför allt när vi är ute på bloggar och forum och svarar. Så mäter vi kundnöjdhet och har tagit fram ett kundnöjdhetsindex. Så vi ser vad vi får för effekt. Och vi ska implementera det på Twitter och Facebook nu också. För att ta upp den frågan Fritjof ställde tidigare. Ser ni någon skillnad på business to business och konsumentfrågor? Eller vilka frågor, vilka kanaler olika typer av människor väljer? B2B-kunder finns knappt, eller vi märker inte av dem. Vi har precis påbörjat en satsning för att möta dem och så. Så att det ligger på agendan. Däremot så är det när det gäller konsument, privatkunder, så just på Twitter har det ökat enormt. Bloggar har minskat. Och forum ligger ganska konstant. Vi har ju ett eget forum och där ser vi att kurvan liksom, det är ju fler och fler användare som kommer. Och det har vi också sett att när vi har kopplat sökord till vårt forum så har användarna gått upp. Spännande. Några andra frågor? Inlägg? Tankar? Nej. Men jag har en sak att säga. Jag har alltid saker att säga. Så att det...
Nej, men det jag tycker lite grann också som ligger, och jag vet inte om ni håller med mig, men jag menar, man kan ju ha de här akuta klagomålen. Nu funkar inte mitt nät för telefonen, eller jag kan inte se på filmen som jag vill se från Viaplay, eller någonting sådär väldigt akut. Men sen har man ju också de här, när man får nya grejer, men hur katten använder ens det här? Och jag tycker väldigt många företag, jag menar, där man får de här fortfarande tjocka manualerna eller en CD-skiva istället för att man får en enkel instruktionsvideo. Så det tycker jag också faktiskt hamnar, kanske inte konkret direkt kundtjänst, men det handlar om kundsupport också, eller vad tycker ni? Alla nickar. Och det är lätt att hitta, så att jag tycker det finns ju också andra aspekter. Vill ni ta en kopp kaffe och snacka mellan er sig? Ja, bra. Då har jag bara en fråga. Du har en fråga, bra. Har rollen community manager eller har någon sån liten organisation som kallar sig det? Nej, inga. Jo. Ja. Jag funderar på, det har blivit en väldigt poppis term. Sådär. Jag funderar på, liksom, är det en bra term eller dålig term? Karin? Jag kan ge en liten kommentar till det. Vänta, jag får bara komma så vi får med den här. Jag vill ha kloka åsikter på videon. Kommer kameran här. Men vi har valt kanske lite annorlunda upplägg för det här. Vi jobbar inte med någon form av centraliserad social media funktion. Vi har ingen social media manager, ingen community manager, utan vår tanke är att decentralisera ansvaret för sociala medier till där det hör hemma. Så att vår sportavdelning, de kör ju sina Facebook-sidor, och det är fotbollsredaktionen som äger sin egen Facebook-sida, som pratar med kunderna där, som bygger och driver engagemang och så vidare. Och så är det för alla olika kanaler som vi har i sociala medier. Så vi har inget centralt ägarskap på så sätt. Så håller ni ihop tonaliteten då? Ja, men det är olika tonalitet beroende på. Fotbollsgänget har sin relation med sina tittare, hockey sin med sina tittare, Viaplay sin med sina kunder och så vidare. Så att det skiljer sig lite grann faktiskt. Ja, det där är ju den optimala lösningen. Alltså, om man jämför med det jag visade, det är ju på något sätt, anledningen till att man sätter det där i mitten är ju för att man ändå antar någon form av behov av styrning. Jag menar, behöver man ingen styrning så är det väl ännu bättre att liksom... Det är väl mer fråga om ett förändringsarbete. Som jag ser det, att man behöver centralisera det bör vara ett övergående behov. Därför att när det fungerar, då har man en fungerande liksom, verksamhet i varje avdelning som använder de här kanalerna. Men för att få till det, då behöver man ett kompetenscentrum eller liksom att fokusera omställningen. För att du behöver ändå ha någon som driver och ge kompetens till de här olika avdelningarna, hur de ska kunna utnyttja kanalerna, vad de ska ha för KPI:er att jobba mot liksom, och vad är det för syfte med det arbetet de ska göra på den avdelningen. Därför tror jag liksom att community manager kan vara väldigt bra som för att få igenom förändringen och att ändra organisationen. Vad heter du? Var kommer du ifrån? Jag heter Åsa Stjernfeldt, jag jobbar på TV4. Bra, då har vi det. Någon som har en replik på det? Håller med? Bra. Då ska jag göra en liten avslutning här. Jag har några saker att säga och påminna om. Dels den här jag sa... Oj, nu håller min kamera på det. Så. Dels det här jag sa om gruppen. Gå med i den på Facebook. Den nya, alldeles sprillans nya social media-klubb-gruppen. Om ni åker på resa någon annanstans i landet sista fredagen i månaden, så finns det Göteborg och Malmö och Linköping och så vidare, så kan ni besöka andra klubbar där, så behöver ni inte luncha ensamma. Sen vill ni veta mer om kundtjänst, så kör jag 15 mars och 24 maj en hel dag med bland annat Björn och Nicke Lindqvist och tre jättespännande fall från SCB, SJ och va? SCB, SJ och Telia. Karin. Jag fick helt järnklart.
Karin kommer att prata om praktikfall. Finns på disruptivemedia.se på bloggen där, så står det lite mer om dem. Sen ska jag faktiskt tipsa om dagens fredagsnöje, om ni inte har upptäckt Studio Bronx. Live-tv 17:30 varje fredag. Förra gången så var det ett helt fantastiskt avsnitt när Kristina Alexandersson, som sitter på .se, hon är skolansvarig där. Men hon har också tagit 365 bilder av Stormtroopers familjeliv. Såna här små dockor. De har alltså varit i Wired, de har varit i Guardian, de har varit över hela världen. Hon berättar om sina bilder, de är helt fantastiska, så det kan ni komma i arkivet. Och i kväll så är det faktiskt Perkovic, Per Åström från TV4, som ska prata om att utveckla utvecklingen. Så det är livesänt, studiobronx.se. Jag är inte inblandad, eller mer än att en av killarna är pappa till mitt barn. Men så annat än så är jag inte inblandad. Men det är väldigt bra livesänd webb-tv. Och så var det så kul att se så många här, så hoppas att sitt kvar och fika en stund, och så ses vi om en månad, sista fredagen i februari.